att kunna gå och pynta en trädgård, laga en god middag, en italienska köket, frutti de mare, läsa en god bok. Hallå, hallå, eller, är det min tur nu? Hej, hej. Ja, men det är min tur. Okej, okay, ja. Hej, Gunilla Rör heter jag är också skådespelerska. Och min man talade ni med just nu. Och nu är vi hemma hos oss och vi brukar aldrig släppa in någon här. För nej, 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 inga såna här hänt i veck och sånt där. Men hänt i verkligheten och på riktigt med genuin kontakt. Det är det bästa jag vet. Ni behöver inte titta på guldpackarna då, det är så pinsamt. Jag vill inte ens, jag brukar gömma dem på vinden. Men de Pella tagit fram, jag vet inte. Älskar, älskar, älskar teater. Älskar människor, älskar kommunikation, älskar... Jag vet inte vad jag ska säga för att det är så mycket kärlek i luften. Och jag är komplicerad. La, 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 la. Jag har längtat hela mitt liv efter att få jobba med honom. Är någon här? Därför att jag har ju det här med dans i mig på något konstigt sätt. Men det är helt oförlöst. Det kan jag verkligen erkänna. De är mitt i. Sorry. Och nu höll ju det på att stanna av. Så att vi får den här möjligheten att göra dansteater på webben. Det är ju jättekul. Kul! Alltså jag är så taggad! Jag kan ju öva lite. Oj! Ursäkta! Men gud! Gud förlåt. Nej men var inte rädd, det är bara astma. Jag var på kliniken igår, det är verkligen superastma. Inget annat. Man ska bara... Så är det borta. Men, nej men då så. Jävla hippo! Nej men gå inte nu Pelle gubben. Snälla, Pelle gubben. Hej, snälla. Alltså det här med Pelles utbrott. Jag fattar inte. Taskigt. Jag såg ju, Benke blev ju... Nej men jag såg att han blev ledsen. Han har ju nog rätt kämpigt ändå i det här projektet. Tjena. Ja. Alltså det är ingenting... Nej, det är ingenting att bry sig om. Han är bara en sur gammal gubbe. Vem fan bryr sig? Kom nu. Kör! Kom nu kör vi. Jag ska bara vifta om lite. Ja, men nu är det ju Gunillas tur som sista man här. Och, eller kvinna. Och det är ju faktiskt hennes scen. Det här bygger ju på hennes minne från början. Ur en improvisation vi gjorde som var supermustig. Och hon... kom fram med det här Kairo-minnet som allting bygger på. Hennes emotion av det här. Så att jag ser fram emot att bli överraskad av röret. Nu, kör vi. Kan vi inte bara värma upp så här lite? Det känns lite så här stel. Vi kan väl göra bunka. Ah, snälla. Fan. Bara en pytte. Okej, okay, men en kort stund. Ja, jättekort. Ja, men jag fattar. Jag bara är så lite stel. Okej, om du bara backar lite där. Då är det ju, kom ihåg. Ja! Bunka, bunka, bunka. Han är så skön liksom, för att han tar liksom stunden så där och så säger han bunka, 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 bunka. Och sen ska man göra så här. Alltså jag älskar det. Det är så underbart. Det är kroppen som berättar på teatern. Och det är ju det en koreograf fattar. För han är ju egentligen inte regissör, alltså oss emellan. Är han ju liksom koreograf. Det betyder att man liksom meckar fram rörelser så här. Men det är han jättebra på. Och då står du i mitten. Precis. Det kommer ju massa saker här. Det är ju så här armen, precis. Och det är ju muggen. Ja. Och sen får du en ros. Just det. Boom. Ska vi bara ta det från början? Ja, okej. Okay. Så att det är här... Amen. Förlåt mig, Pelle, förlåt. Jag ber så Pelle, jävla mycket om ursäkt. Kan du förlåta mig? Du ska inte be om ursäkt.
Det här är på mig. Okej. Okay. Pelle, jag ber om ursäkt för att jag sa det som jag sa. Jag ska aldrig mer säga det. Därför vill jag inte säga det nu heller. Nej, vi är med varandra. Vi jobbar igen. Förlåt. Jag vill bara be. Jag brukar aldrig bete mig så här. Men... Det betyder så mycket. Nej, men det var så dumt. Okej. Okay. Jag ber om ursäkt. Nej. Jobba på nu. Fint. Vi har det här. Vi ses senare. Handlar du eller? Ja, handlar. Tack Pellepennan. Pellepennan? Ja. Jag trodde du sa Pellegubben. Nej, Pellepennan. Det gör honom galen. Han bara, Pellegubben också kan man ju lugnt säga. Ja, Pellepennan och Suddagubben och Bäckebubben. Fan, vad skönt. Nej, det var stort av honom att komma tillbaka. Jag ska inte kalla honom för Pellegubben. Något mer. Då kommer jag markera på dig. Ja. Pellegubben. Där kommer armen, muggen, rosen. Men jag tänkte så här. Ja. Du gör sakerna. Jag gör en liten puff. Så du puffar mig på sakerna? Exakt. Ja, okay. Du gör ju det du behöver göra, så puffar jag dig. Absolut. Ja. Okej. Här är jag. Massören i Kairo. Hon bjuder på kakor. Ja, där tror jag missa lite på. Ja, jag blev lite chockad när du puttade så där. Jag blev liksom kom av med. Pinnen. Han använde liksom en pinne. Basaren i Kairo. Hon bjuder på kaffe. Jag längtar redan hem till hotellet. Istället för att få en impuls till att vara i det här landskapet jag ska vara, så känner jag bara, jävla pinne i arslet. Det är vad jag kände. Han kommer snart. Fint. Jättevarm. Bra. Känner sen... mig helt fel. Snyggt. Fan. Alltså, är det pinnen som ger liksom den fysiska handlingen, eller är det den fysiska handlingen som får dig att ge mig pinnen? Inte nej, nästa... pinnen är, i och med att vi inte har alla här på plats, så måste jag liksom ge dig impulserna från de andra skådespelarna. Mm. Och nu blir det via en pinne istället. Mm. Så du tycker inte att jag har några egna impulser? Jo. Ja, för impuls ligger ju också i text, eller hur? Just det, men det är ju liksom, det är en yttre impuls, tänker jag. Det där är ju mer en inre impuls att jobba med texten, va? Ja, men man sätter ju ihop dem. Du vet, det är text och undertext, va? Och rörelse. Ja, jag vet. Och plupp. Och underrörelse. Ja. För pluppen är ju liksom underrörelsen. Ja, det är liksom underrörelse. Ja. Fan, vad cool! Har inte du hört det om underrörelsen? Du har aldrig sagt det. Har jag inte? Nej, nej, men jag trodde att det goes without saying. Du gör en egen rörelse och så blir det liksom resonans i kroppen. Och då ger det upphov till en ny impuls som skapar en ny rörelse. Ja, och, och så håller det på så där. Ja, jag tror att jag fattar. Jag tror. Mm. Ja. Just nu känns det som att jag inte fattar riktigt vad han menar. Alltså. Alltså jag får ingen Kairo-känsla. Vänta. Liksom lite fest och fyrverkeri liksom. Lite, ja, liksom lite det här att det är så jobbigt runt omkring mig, va? Fredrik hade någon grej kring den där, men skit i det. Han är ju... Fredrik en grej med den här. När Junilla nu drar in dem så, hur ska jag hantera det med Fredrik? Kommer han liksom inte komma in på scenen för att Junilla står där med rockringarna? Jag tror att han är... Skit i honom, att han är på en annan plats. Ja, det är bara för att komma in i känslan så kan jag göra om det sen. Okay? Gör det. Så här. Where do you come from? Where do you come from? Lady, look at me! Det där var ju någonting. Där tycker jag... Ja, alltså lady. Det är som att hon gör det som jag liksom bara vill se. Så jag säger, hon gör en sak och jag säger ja. Hon gör en till sak och jag säger ja. Och jag... Alltså jag är så otroligt tacksam för att hon kommer in och kan liksom förlösa mig. För jag... Hade inte hon kommit här så då hade jag nog bara legat här i något hörn och bara... Inte tagit mig upp, helt enkelt. Så tack, Gunilla. Jo, alltså, men nu kände jag att nu svek jag texten helt och hållet. Nu blev det bara liksom en sån där kul grej. Nej, jag tycker inte det. Alltså, när du gör grejer, Gunilla, så blir det inte platt. Det är som att så här, platt... Gunilla och platt går inte hand i hand. De är olika, liksom. Det är... Mm. Gunilla... Jag är mer som en boll. Nej, men nej, du är ju berg- och dalbana. Det tycker jag är... det är Gunilla. Nej, men alltså, det var liksom för att möta platt med runt. Det betyder, jag fattar vad du menar. Minns du vad jag sa om publiken? De ser att vi filmar kanske härifrån, där här. Ja.
kanske Kjellbry rullar runt här. Du gör det där. Han är här nere. Däremellan finns det en elektricitet. Kyssen där uppstår. Ja, precis. Mm. I där tror jag att där kommer publiken se kyssen. Ja, men det fattar jag. Ja, ja, det fattar jag. Bra. Så där tror jag vi har någonting. Okay. Tänk om vi i framtiden kan göra teater där vi reducerar skådespelarantalet liksom. Kanske kan vi ta bort alla skådespelare. Teater med bara luft. Where do you come from? Where do you come from? Lady, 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 lady! Oh, jag mår så dåligt! Jag är så varm! Jag känner mig fel. Åh, split vision. Jag står i mitten och känner Guds öga i nacken. Det var vad han sa. Guiden, guiden sa. Du har Guds öga på dig här. Nu, se min koreograf. Nej. Fucking jävla teatermagi! Men förstår du vad du gjorde? Fick ni med det där? Fick du med det där? Jag lämnade reglerna liksom. Ja, men du lämnade det här livet. Du var eleverad. Du vet inte vad du gjorde, va? Nej, jag vill ha kontroll. Du vet inte vad du gjorde. Jag vill veta. Tack! Fantastiska Gunilla Rör har precis levererat en magisk scen. Hon bara rycker på axlarna. Och det är det som är det fantastiska. Det är irriterande att man är så begåvad och är så enkel. Det är kanske det som gör det. Vad vet jag? Hur många guldbaggar har du? Men det är det som händer när man jobbar med Benke. Man får liksom en slags impuls som man inte vet var den kommer ifrån överhuvudtaget. Ja, den kanske kommer ur det där mellanrummet då. Det är en underrörelse i mellanrummet. Och plötsligt så är det en rockring. Och man står och gör någonting helt. Alltså. Det är så jävla mycket liksom press på att man ska skapa någonting hela tiden. Liksom. Och jag känner bara att och då, jag har liksom en vision, men jag kanske inte har alla verktyg för att ta fram den. Liksom. Och då, jag är så jävla tacksam för att du med din erfarenhet liksom... Nej, men att du på riktigt, Gunilla, tack för det. Jag måste gå till Pellebrännen nu! Hej då! Ja, hej då! Vi ses! Ja, det har vi. Verkligen. Den här boken, den innehåller Benkes liksom visdomsord. Guldstatyn kommer. Det börjar blåsa. Ni faller på golvet. Rulla, rulla. Och här kommer in hand i hand. Stannar. Dra in min hand i hans hand. Krypa in i kroken. Huvud, höger axel. Dra längs armen. Kryp bakom vänster hand. Bröst. Luta mig. Hans rygg. Tre steg bakåt, framåt. Höj armarna. Hans huvud. Vi dansar en krabbas dans. I want to free.